Hörrni, gimbalen är på efter era klagomål. Jag har varit lite lat på den sidan, för det är en hel jävla mojäng som Alice måste fixa med varenda gång, för att jag fattar ju verkligen inte hur. Men nu är det här glada gänget. Hej hopp! Men gud, jag missade dig. Det är det här som också är lite störigt med den här gimbalen. Här är hon. Hej hej! Vi ska på poolparty idag. Och vilken båt ska vi till först och främst? Tar vi Biggan? Malin och Karl ska med på poolparty. Ja. Är det den eller den? Vi tar Biggan, det är den vänstra. Alltså, jag tror ju faktiskt att tjejerna hade bättre balans förr i tiden. Ja, men Moa, alltså du vet, jag behöver inte ens hjälp. Jag hoppar ju bara på. Ja. Det är som är som man. Is my car then? Carl, vi står bredvid varandra. Kör då. Kör då. Vem fan har ätit i min bil? Vem fan har med sig ett glas när man åker bil? Är inte det konstigt? Det är faktiskt jävligt konstigt. Det står liksom bara ett glas här. Buster ute i svärd får inte åka min bil. Han bara skräpar ner. Nu är vi i alla fall redo och nu blir det fokus på systrarna. Ja! Fan vad trevligt. Yo! Alltså, det är så stort. Hej! Det är ett zoo. Vad sa du? Det är ett zoo. Det är verkligen ett zoo. Oj, han gick in nu. Det är så stort. Jag älskar inte att vissna. Han vill bara uppmärksamhet tror jag. Jag tog alltså en liten day off, så jävla skönt. Buster är hemma med kidsen och ja, vi hänger i det här fantastiska huset som även Molly Ross hyrde förra året. Det är så trevligt här och jag saknade en pool. Vi ska bygga pool på landet, men vi vet inte riktigt när det blir, eller det blir ju nästa år. Men ja, så jävla trevligt. Och nu sola, bada, världens största regnmål. Så jag har tvingat alla att vi ska fota den sista bilden innan det börjar regna. I sådana fall, tror jag. Vi är inte de är så taggade. Ja, var ens mutat till mer. Ja, fakturera mig sen då. Alltså jag har faktiskt, jag har inte varit med att missa någonting. Jag har inte asbra liksom. Vad bjuds det på då? En mellanöstern måltid. Oj, vad betyder det då? Jag skojar bara. Lite hummus, tahina. Bianca står och gör en hacksallad. Det finaste. Och så lite det där som gin och sånt. Trevligt. Oj. Det har ändå satt sitt. Han hörde att ni skulle åka om en timme. Nej, men han bara, vad fan. De kommer inte ens hinna. Gud, det luktar så gott.
Hörrni, god morgon. Alltså jag hade ju världens jävla ångestpuck häromdagen. För att när jag skulle skicka mina videos från vloggen som ni precis sett, så verkar det som att eller minneskortet har gått sönder. Vad säger du? Nej men skitsamma, Herman den jävla stjärnan lyckades rädda mestadels av klippen, men ja, inte allt. Så att här är jag och spelar in slutet på den här vloggen. Jo men som sagt, så att ja, min vlogg gick sönder, den lyckades räddas, inte alla klipp tyvärr. Men idag är en ny dag, jag tänkte faktiskt se mig på ett träningspass. Det är lite skönt att jag har kommit igång igen. Jag tänkte att ni får hänga med. Och ja, det är typ det. Jag behöver lite spakväll också, jag har så mycket hår under armarna och måste noppa brynen och göra en liten liksom inpackning i håret. Jag har inte tvättat håret, tycker inte att jag är äcklig, men jag har inte tvättat håret på... Malin? Malin? Kommer du ihåg sist jag tvättade håret? Det måste ju vara 2 veckor sedan typ. 10-12 dagar. Ja, snart. Kissa då nu. Behöver du bajsa? Ja men typ 10-12 dagar. Så att jag ska tvätta håret någon dag snart. Ska du träna med mig? Ska du det? Jag tränar inte. Hej. Här har vi en invaderad av Tintin. Eller jag brukar börja tvärtom, att jag springer först och sen gör jag styrka. Men nu visste jag typ inte vad jag skulle göra, så nu känner jag att nu kommer jag springa. Och det är efter styrkan. De här vill jag gärna ha tvättat också. Så nu ska jag... För det gick inte bort, det blev bara surfigt. Upp och ner här. Träningen är klar. Nu tänkte jag hoppa i badet. Och med det menar jag havet. Gud, det blir så skakigt när jag går samtidigt. Jag glömde bort det. Men jag tänkte hoppa i och bada. Och sen så blir det till Ideborg ikväll. Eller idag på dagen. Så trevligt. Nu packas det för fulla muggar, vi ska till Ideborg som sagt. Jag kommer avsluta vloggen här nu, så vi ses nästa vecka. Vad blir det? Ja, vi ses nog på... Nej, vi ses ju på torsdag är det. Gud, jag har ingen koll vilken dag det är ens idag. Puss!